คิดกับเกลือเสียแล้วสายบอกให้ทำเลี้ยงทุกคนไอ้ไอ้ What is that? Yeah. Yeah, but you're doing something. You're like a little kakana galiga. Lego, du glömde att kakorna ska ligga. Ja, kanelbullarna. De heter kakor. Heter kanelbullarna kakor? Ja. Ja, gör det ju. Men får den bli platsen? Får den bli platsen? Jo, det är ju en jättestor plats i mitten där ju. Ja. Ja. Hej då, jo. Sen lägger de i mitten. Ska du det? Jag har på de andra. Där, ja. Kan du lägga dem? Ska du berätta vad Milla och du spelade precis? Ja. Vad spelade du för någonting? Memory. Ja, Memory. Memory, vem vann? Ja. Varför? Här har vi den gravida fettknoppen. Hallå, Jenny. Nice bet. Här har vi... Hej! Kolla, det är hon Kenta som är med i bloggen. Hon är populär för bloggarna i hela Sverige. Ja, hon är med 16. Ja. Hej älskling! Hej! Så en puss! En puss! Säg hej då! Hej då! Hej då!